Ja, då var vi här igen. Försäljningsvideo. Idag har vi en Saab 96 GL som det står här. Som står för någonting. Någonting. Grand Lux kanske. Det gör det på Volvo i alla fall. Det är en 1980 års modell. Vilket gör den till en sån här V4 Super. Jag tror det är jubileumsmodellen. Det är ju de här som är gröna, eller så brukar de vara blåa tror jag. Kanske fanns de mer färg. Skitsamma. Alltså fin helhetsintryck, alltså det är rak och fin. Plåten, ingen överdriven rost. Plåtskärmar runt om. Det som är på den på utsidan då är att de har bättrat lite med sprayburk på vissa ställen. Som man kan se typ under handtaget här och sådär. Och så är det på vissa ställen, på hela bilen fast på olika ställen då. Och jag prövade faktiskt när jag köpte bilen. Så prövade jag att ta bort det med tinner. Och det går, men det tar jävla tid. Så att är man riktigt jävlig på det så kan man få bort det mesta och sen liksom göra det. Polera upp den och göra det riktigt då. Men som sagt, det är inget som är jätteögonfallande. Det är att det är lite matt på de ställena. Annars är det inte så farligt, så det är inget man tänker på direkt. Allting finns och sitter där det ska. Lampor och blinkers och allting, stötfångar, allting är bra och fint liksom. Det är klart att man kan putsa upp allt om man vill, men sitter där det ska i alla fall. Bilen är nybesiktigad. Vi fick en tvåa på att högerbromsen bak inte funkade alls, men vi tog hit den och så smörjde upp allting, så nu går den som en dröm. Så vi ska in och på sån efterkontroll imorgon då. Så att den kommer vara färdig och bara tuta och köra i sommar. Vilket är skönt. Ja, vi kan kolla lite här bak. Som sagt, samma här. Lampor och allting är fräscht. Det är ju den här typiska vingen här som är svart och så, som är för just, jag tror det är för V4 Super då. Öppnar vi här. Den enda rosten som jag har hittat på själva karossen är ju, här har de varit lite och grejat. Det är på ett vanligt ställe där vid fjäder, eller vid inne skärmen. På den här sidan är den fin, utan det är mest på vänster sidan då. Som sagt, det ser helt okej ut. Jag har ju sett betydligt mycket värre än detta då, men det funkar. Här har vi reservhjul, lite blyersättning, triangel och verktyg och grejer. Återigen väldigt fräsch här liksom, det är ingenting direkt så som är rostigt. Och så gammal reggplåt som är fin, det brukar jag gilla. Någon har skrapat lite på märket här, skattemärket, men den är fortfarande ganska fräsch. Det är alltid kul. Ja. Vi kan öppna maskinet. Så går huvuden bakåt på de här bilarna. Det är samma här, den är orörd eller vad man ska säga. Det finns ju alltid att göra om man vill, men det skäms absolut inte för sig. Här kan du filma med på inte som något för Saab-dödarna om de blir mer kloka på det än vad jag blir. Jag kan inte så mycket om det. Men den är fin och brukar vara rostiga lite överallt så att den är här är faktiskt klarat sig bra. Och den är servad med olja och stift och lite sånt där. Så att den är bara att tuta och köra med. Kyla vattnet är väl lite brunt eller så. Så det kanske man ska byta om man vill. Om man vill det. Sen kommer vi till det som är finast på hela bilen och det är inredningen. Den är alltså superfin inuti. Det är det originalgrön, om det är plysch eller vad man kallar det. Men alltså, dörrsidor och allting är jättefint. Och liksom gummilister och allting är jättefräscht. Om man ser det, är inte sönderrivet eller slitet eller så. Så att det är fint och orört. Innertak är fint och panelen är hel. Och nej, jag skulle säga att den är i toppskick inuti.
Sen är det ju en rolig grej med här då. Här har vi original instruktionsbok. Den är faktiskt ganska fräsch. Där allting står. Man ska göra och inte göra. Sen är faktiskt alla besiktningspapper sen bilen var ny här, tror jag. Ska se här. Ja, finns lite grann smått och gott att välja mellan. Och sen finns faktiskt ett gammalt... Jag ser vart jag hade det här nu. S-märke, servicekort. Det är fränt. Mot kvitto, gammalt regbevis. Det här är ett gammalt köpeavtal från Saab i Blekinge. 80-11-28. Nu kostade bilen 31 000. Det är lite kul. Då har bilen gått. Antingen hade den gått 275 mil eller 2750. Måste det vara 275 mil. Måste det vara. För det var 80 bilar, var inte gammal då. Så det, sånt är kul. Allting är fräscht, alltså mattor och allt, om man kollar här är fortfarande grönt liksom. Det har inte blivit grått eller blått eller muggigt. Gummimattor med liksom här. Mjuk och god fortfarande, så att det finns mycket förbättringspotential här bara genom att göra rent. Om man vill det. Så att, nog om det. Nu tar vi en sväng och så hissar vi upp den sen. Och allting funkar som det ska. Släpper jag gasen här nu så går det ut på tomgång och då kan man växla ner tvåan om man vill. Så bara skjuts till. Tappar igång. Det är bekvämt. Släpper vi igen. Nu ska vi köra fyra. Som en dröm. Och alla mätare och allting funkar här inne med. Tankmätaren kan hoppa lite grann som ni ser. Att den gör lite så här. Men den funkar, eller man, ja, den ger en ganska bra fingervis. Mycket toppar i alla fall. Tempen funkar, det kommer varmt och kallt och allt sånt där. Växlarna går i lätt. Ingenting direkt så. Nej, en fin bil. Och vill ni köpa den här pärlan? Så kostar den 45 000 kronor. Och det tycker jag är, oj, rätt billigt. För vissa sådana här har gått för jättemycket pengar. Men klart, ska man ha den är jättefin. Då får man kanske fixa till lacken och lite sånt där. Men nej, 45 000 kronor. Så är den fin. Så har ni en fin pärla i sommar. Så skriv eller ring. Skicka flaskpost. Gör vad som helst. Först i kvarn. Ha det bra så länge.
ville köpa den här pärlan så kostade den 45 000 kronor.